Det började med att jag fick min första mobiltelefon. Och det var väldigt sent. Jag tror jag var 14-15 år när jag fick min första mobiltelefon faktiskt. Och det var då som jag hittade kameran på riktigt också. Och sedan dess så har jag alltid haft ett intresse för foto. Vilket sedan då har eskalerat till att jag vill istället skapa film. Jag kan tänka mig att om jag går tillbaka och kollar på alla bilder som jag tagit då, bara via min mobilkamera, så är det säkert 10-15 000 bilder som jag är nöjd med. Det vill säga att jag sållade alltid bort de som inte var bra kvalitet, de bilderna som inte sa någonting heller. Född och uppvuxen i Västervik. Min pappa kom från Iran och min mamma kommer från Skellefteå i Norrland. De flyttade hit på 80-talet när de hade studerat klart och det stämde sig för att starta familj här helt enkelt. Så jag är född och uppvuxen i Västervik och jag har även en stora syster som jag vuxit upp med. Jag är en ganska utåtriktad person, extrovert på det sättet. Jag försöker bara göra vad som känns rätt för mig, det som jag trivs med helt enkelt. Jag tycker om att knyta kontakter, umgås med människor, träffa nytt folk, hålla igång, att man hela tiden har det här drivet, att man på något sätt vill få utlopp för sin kreativitet. Min största styrka, det skulle nog vara den typen av drivet som jag har. När jag bestämt mig för att göra någonting, då gör jag, fullföljer det alltid. Jag tror att jag kan ha fått det ifrån mitt skateboardåkande när jag var yngre. För att man måste vara extremt tålmodig och det handlar om att aldrig ge upp. Till exempel om man gör ett trick och så misslyckas man misslyckas och misslyckas. Och då kan man hålla på med det i flera timmar. Men till slut när man sätter tricket, den känslan som uppstår är ju alldeles underbar. Att man inte ger upp, att man hela tiden pushar sig själv tills man faktiskt klarar det. Och då är det ju självklart värt allt besvär så att säga. Och det är någonting som jag har med mig än idag faktiskt, att jag kör på tills det är klart, tills jag är nöjd helt enkelt. Jag skulle nog säga att det är min hemort som har inspirerat mig att skapa film. För att man har kunnat hämta så väldigt mycket. Det är någon här som jag vuxit upp. Det är här som jag träffat alla människor som jag känner. Nästan hela mitt liv har ju utspelat sig i Västervik. Det är oftast mina egna upplevelser och erfarenheter i mitt liv som då senare har inspirerat mig till att göra någon typ av film. Att man vill skapa och säga någonting utav ens egna erfarenheter. Sen tonåren så har det varit väldigt mycket problem faktiskt bland ungdomar i den här staden. Alltså en hel del kompisar som faktiskt har gått bort i ung ålder. Och det kan ju vara våldrelaterat, drogrelaterat och så vidare. Jag var själv med om en olycka. En bilolycka då. När jag var tillsammans med en tjej. Och vi skulle hem till mig. Gick över ett övergångsställe. Och där kom det en bil i 110. Tog en kurva. Bilen wobblade, hamnade på sidan och snurrade runt mot oss då. Jag blev ju inte träffad som tur var. Men tjejen blev träffad. Hon flög 9 meter in i garageport. Det var ju bara tur att hon överlevde egentligen. Hon skadade sig allvarligt.
Då var det en man som hade... Ja, han var ju väldigt onykter. Han hade tagit en hel del droger, druckit sprit och så vidare. Och det var fyra passagerare i den bilen också. De klarade sig också helt okej. Okay, men bara en sån typ av incident påverkar ju väldigt djupt. Att hela tiden... Att det hela tiden har hänt någonting nästan i ens umgängeskrets. Att det var mycket drogproblem och våld i den här staden. Att det hela tiden har återkommit till ens liv på något sätt. När man skapar film, då integrerar man ju med så många olika typer av människor. Det handlar ju om att, i alla fall som regissör, då, att man kan kommunicera ut med andra människor på ett bra sätt och komma överens, att man förstår varandra. Som den dokumentärfilmen som jag jobbar med nu. Den heter ju Västerbesviken och där stötte jag på en del motgångar. Då det var vissa personer som till slut inte ville ställa upp på grund av då privata problem och så vidare. Då kan man ju känna att fan, det kanske inte blir som jag tänkt mig. Vad ska jag göra nu? Och då får man helt enkelt tänka om och försöka hitta en lösning. Gå runt stenen lite och ta sig vidare helt enkelt. Det är ju ett måste. Det handlar om att vara väldigt flexibel helt enkelt. Jag tycker inte att man ska inte bli missnöjd om någonting dyker upp så att det kanske inte blir exakt som man har tänkt sig från första början. Utan det kan ta en annan väg och det betyder inte att det blir mindre intressant för det heller. Bara för att det är enklare att göra film och vem som helst kan göra film idag, så tror jag fortfarande att värdet är detsamma som för oavsett om det är digitaliserat. Det känns som att många vill ha att det ska gå snabbt hela tiden, det ska vara roligt, sen går man vidare. Jag är ju ett större fan av någonting djupare än att man bygger upp någonting på så sätt. Inte att det är för simpelt. Film ska generellt sett, tycker jag i alla fall, vara lite längre. Att man ska lägga ner lite mer tid på det för att försöka säga någonting större. Inte bara någonting som man kollar på 5 sekunder, så skrattar man och så glömmer man det. Utan jag vill att film, det ska betyda någonting. Ja, jag skulle väl egentligen tacka alla människor som på något sätt har inspirerat mig till den typ av kreativitet som jag har. Människor som jag har kommit nära, men även människor som har skadat mig eller sårat mig, de har ju också inspirerat mig. Men om bara livet var någonting skönt, att livet var att jag trippade runt på rosa moln, då hade jag ju absolut inte känt ett behov av att uttrycka mig heller på det sättet. Men jag försöker hela tiden fokusera på nuet, för det är den enda tiden som existerar för mig egentligen. Det vill säga att vad jag gör idag kommer resultera i vad som händer framöver också. Det är där slutprodukten hamnar på något sätt i framtiden och det får vara så. Försöka tendera istället att jobba med det som jag tycker är kul, det som intresserar mig och satsa på det. Och sen får jag se ett resultat längre fram.